en femma? En etta. Okej, hej, hallå och välkomna tillbaka. Yeah. Till Annie och Andreas. Okej. Hej och välkomna tillbaka till oss. Ja. Vad var det då? Det kittlades i näsan samtidigt. Idag, vi har samlat på oss lite nyheter under ett litet tag. Mm. Så vissa är ju inte så sprillans nya längre. Men det är nyheter och det är nyheter för oss. Ja. Vi har lite, det här tycker jag är lite spännande. Det är lite spännande. Det här är lite frukostalternativ. Drickor, vi har en del drickor här idag. En väldigt spännande tycker jag. Mm. Och lite möjligt alternativ och lite sådant. Mm. Vad är du mest spänd på? Men jag är spänd på allt. Ja. Ja. Ska vi typ börja med en dricka, för det är ganska mycket drickor. Mm. Jag tycker typ, ja men Noccon kanske? Ja, nu kör. Ja, det här är ju Nocco Focus Black. Black Orange. Svart. Finns det svart apelsin? Nej. Jag vet inte. Nej. Du får googla. Nej, men det finns Blood Orange, men Black Orange finns ju liksom inte. Så, ja, det här är inte så mycket att se. Apelsin och lakrits. Det här är väldigt jättevidrigt. Nej. Men det luktar. Luktar? Det luktar orange. Oj. Det ser ut som cola. Ja. Så det ser ut som cola. Mörk orange. Jag tycker att vi skålar direkt. Det gör vi. Ja, skål. Skål. Ja, men det är ju lite typ cola, apelsin. Ja. Eller apelsinkola kanske man säger. Det är... Ja, men ändå helt okej, eller? Men den var ganska trevlig. Den är ju fräsch samtidigt som den har lite så här söt kolasmak. Ja. Men det... Jag får den nu. Och jag dricker väldigt sällan Nocco. En sexa kanske? En sjua? Sjua? Ja. Sexa var väl lite väl dåligt när vi säger, åh den här var trevlig. Mm, jo, men det är mycket som kan vara trevligt. Men... Ja, mycket i livet är trevligt vill jag poängtera. Ja, men en sjua. Nocco får en sjua. Ja. Ska vi... Nu börjar vi med ett mittenvalv här. Ja, nu. Jag tror vi kommer köra lite hejkong bacon. Hejkong bacon, jävla jävla. Lite vart det faller oss in att ta. Vart faller det in nu då? Ja, men den här då. Ja, vi fortsätter på att dricka, tänker vi. Ja. Vad är det då? Jag vet inte. Vad rosalia? Rosalia. Det är Coca-Cola. Det är en Coca-Cola. Ja, någon limited edition Coca-Cola. Och det typ står inte. Det är Coca-Cola. Mm. Zero sugar. Movement limited edition flavor. Jag tror inte man vet typ vad det är för flavor. Det är ju Bayern The Artist Rosalia. Ja, så. Det ser ut som cola. Vi bara skålar. Mm. Mm, skål. Vad är det här för något? Det smakar typ lite vanilj i början, men sen så... Kokos. Tänk, ja det... Men gud, det här kändes... Nej, det här hade jag inte köpt igen. Det står ju bara en massa emel när jag får in. Du kommer nog inte fatta vad det är för det ska vara för smak. Nej, det är så att man ska De har bara riven kokos. Nermalt kokos. Trea. Två. Ja. Jag blir typ lite illa med det. Jävligt kemisk alltså. Två. Det var inte någonting jag skulle föredra. Eller jag skulle aldrig i mitt liv köpa den nu. Nej. Jag tror inte jag kommer... Jag tror inte att jag kommer... Du får ju dricka upp den om någon ska dricka upp den. Ja, det gör du ju. Men jag vill testa. Ja. Havrefras. Alltså har havrefras någon gång ens kommit med en nyhet innan? Nej. Det finns ju typ av vanliga. Och typ råg eller någonting. Jag, när vi var små... åt vi en del havrefras hemma. Ja, men det är ju trevligt. Då åt vi havrefras med jordgubbsfil. Ja, men det är ju det. Det var en del av min barndomsfrukost. Eller var det yoghurt med jordgubbsfil? Nej. Men det här havrefras kakao. Alltså, se hur spännande det är ändå. Så det är deras rasiga. Ja. 69% fibrer. Vi får ju ta en liten näve. Mm. Nu
smaken. Det är som brun havrefrass. Det är inte så mycket att se. Mm. Skål! Ja. Mm. Jo. Mm. Det är gott alltså. Det är typ smakar typ lite chokladigt. Ja, men det är ju kakao. Jo. Tänk om dessa i mjölk, och mjölken kommer ju suga åt sig lite chokladsmak. Alltså det är typ lite chokladflingsaktigt. Det smakar lite oboj. Mm. Men typ lite som den här. Men hur svårt har det varit det här egentligen? Det här kan de ju. De har bara lagt till på kakao. Mm. Men alltså, jag kan tycka. Men jag tycker ju inte som vanliga frukostflingor som man äter dagligen. Att man kanske borde äta sockrade frukostflingor. För att det blir väldigt mycket socker i vardagen. Mm. Och de här innehåller ju. Alltså socker kommer på tredje plats. Det innehåller ganska mycket socker här. Mm. Så att det tycker jag drar ner smakmässigt. Jättebra. En 8. Ja. Ja. Det är bara så onödigt. Ja. För att äta det så mycket till barn äter ju ändå så mycket socker. Men det är ändå blandat med vuxna och barn som äter det. Så man kan ju faktiskt variera lite. Ja. Men en 8 smakmässigt. Vi säger smakmässigt. 8. En 8. Det var bra. Det var bra. Då kan vi ju rulla på det här tåget. Kommer det? Ska vi ta något extra? Ja, det här är ju godis till frukost. Det är ju godis på burk. Får vi köpa yoghurt och testa? Dumle. Ja, vi snackar om socker precis. Ja, det är dumle granola. Alltså godisdumle, alltså nu kommer vi till det här. Faser eller faser? Vi säger faser. Dumle granola. Burken är ju jävligt trevlig tycker jag. Ja, den är ju jättemysig. Ja, det är värsta så här. Ja. Okej, det är små dangkulor till, så jag tar den. Ja, det oj, dumlekulor förmodligen. Ja. Ja. Vad sa jag? Dang. Ja, jag menar ju dumle. Fast det ser ut som dangkul. Så jag blir förlåten. Ja, ja. Det luktar ju lite sån här. Nej, jag kan visa. Alltså, ser ni här hur den. Oj. Så man ser lite. Oj. Hur luten är på vägen. Ja. Egentligen borde man ju testa med mjölk också, men nu testar vi ju verkligen vad själva den här smaken. Så det är lite ljusa, det är lite mörka granola grejer som ojser och sen skål. Skål. Åh oh, nej. Ja, skål. Mm. Det smakar dumle. Det här är det är godis på burk. Ja. Ja, det alltså, i den är det 11 gram socker per 100, här är det 19. Ja, det smakar dumle. Men jag hade inte velat äta det till frukost alltså, för jag tycker inte om för söt frukost. Nej. Nej. Men det var fan gott alltså. Ja, alltså det är ju. Det smakar dumle, så gillar man dumle så gillar man det här. Okej, en. Vad får man då? De har ju bara lagt till lite dumlekulor. Det är ju egentligen. Alltså smaken är verkligen dumle. Ja. Det fick ändå en bra smak. Ja. En 7-8 egentligen då. En 7-8. Mm. Den är hög på fibrer, så vill man ha fibrer och socker. Ja. Då kan man äta den här frukost. Oj, det hände en socker. Det här kan man ju typ ha, jag menar, en lite lyxigare eller godare eller så frukost på helgen. Då kan ju man äta den här i så fall. Ja. Eller man gör det som man vill. Vill man äta det till vardags, absolut. Men det är godis. Mm. Det är godis på burk. Vi går och kör igenom alla frukostgrejer vi har. Mm. Vad är detta då? Granola, crunchy, kakao, hallon och kokos. Det tycker jag låter gott. Men naturlig sötma från dadlar. Ja, dadlar säger jag. Ser du dadlar? Dadlar. Det var faktiskt efter det. Det är sant. Dadlar. Dadlar. Den är från Recenta 6,9, ja. Så här ser den ut. Mm. Det är trevliga smakkombinationer. Mm. Tänker jag. Den Ja, fick jag lite prestationer. Ja, lite så bara, det är några muskler här bara, ja, okej, det är liksom granola som är brunt kakao. Mm. Det är kokosflingor. Och, oj, det är små frystorkade hallonbitar. Jag tänker vi bara så här skålar. Ja. Skål. Skål. Mm. Det var ganska tråkig. Det var inget spesh. Det var ganska tydlig hallonsmak. Ja. Ingen tydlig kakaosmak. Jag känner att det smakar
lite kokosen då. Ja, men tycker du mest nej, den var väldigt tråkig. Jag tycker den får en 4. Ja, mellan 4 och 5 för mig kanske. Ja. Ja. För att nej, den smakar inte mycket alls. Nej. Ja. 4 points. Vi går vidare från den, för den var trist. Celsius kiwi guana. Det heter guana. Vad är guana? Det där är en guana. Inte guana, en guava. Guava. Guano. Guano. Guano är guava. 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 Det låter den, som att det är som en liten sån här frukt typ. Men jag tror den är lite större. Ja, okay. Som däpple kanske. Nu knäcker vi den. Oj, vad det doftar direkt. Känner du? Men vi har ju druckit den här saft i alla fall. Har vi guava. Celsius saft. Nej, guava har vi ju druckit i saft. Mm. Så vi vet ju en... Jäklar vad den doftar mycket. Den, alltså direkt när jag öppnar den, det bara... Här då, den är röd. Den är röd. Röd, skål. Ja, men varför inte? Ja. Jo, den var fräsch. Faktiskt är den sommardryck. Faktiskt så är den. Ja, men den var fräsch. Den är... Ja, men den smakar, vad ska man säga? Fräsch. Vad känner du? Det var fräscht. Jag tror den smakar mest guava. Mm. Jag har inte så mycket mer att säga. Det var fräscht, den var god. Ja, det var nog en av de bättre Celsiusen alltså. En 8. Ja, en stark 8. En bra. Ja, en bra. Bra. Celsius. Nu, vänta, vi har ju faktiskt en bourbon. Vi tar den. Här är ju... Den har jag längtat efter. Ja, det har ju inte jag gjort. Barrels har jag gjort en ny. Och har man tittat på oss förr så vet man varför jag inte har sett fram emot den. För det här är ju då raspberry licorice. Ja. Gillar jag lakrits? Nej. Se fram emot den här? Nej. Det är en test. Det är en soft bar. Och deras soft bars är ju trevliga. Ja, de är goda. Ja. Men jag tycker också så här, alltså bland de värsta lakritsarna är ju också de som är typ hallonlakrits. För det är så kemiskt hallon också. Ja, ja. Ja. Jag matar dig. Okej. Okay. Titta på den. Men det är så bra då. Alltså den är okej. Okay. Det är just det där som du säger. Den smakar inte jättemycket lakrits. Jo. Men det är ju så kemisk hallonsmak också. Ja, det är löjligt. Jag får en 5. En 1. Ja, men du som tycker om lakrits, du ger den en 5 för att det var inte så bra. Alltså, allting som har med hallon och lakrits, det smakar typ så här för att det är så sent. Ja, men det är så kemiskt. Alltså... Men ja, ändå ett okej alternativ om man vill ha lakrits. Titta den här. Ja, det här är ju spännande. Det här är ju ett av de matigare. Det här är ju liksom brieost på tub. Har man, finns det? Nej. Nyhet från Kavli. Limited edition. Just à la brie. Eller, för man säger egentligen brie va? Fast man, som svensk, man bara brie. Brie. Nej, man säger ju inte brie. Åh, Andreas, kan du köpa med en brie? Det är en krämig brieost och mild edamer. Edamer är egentligen, är det en kulost? Här får vi bara ta på, det här kan man kanske inte sitta och äta så här bara. Nej, såklart. Men det är också bara ett test på den. Ja. Så det är bara en vit kräm. Skål. Ja. Ja, det smakar brie. Den är ju bra. Det smakar sjukt mycket brie. Man får bara det här krämiga i brie. För det är oftast inte jag kanske... Inte kanterna, nej, det är oftast det som kanske... om det är något som man inte tycker är jättegott på den, då är det ju kanterna. Här är ju det söttiga. Bra smak. Ja. Alltså, den var riktigt bra smak. Vad får den då? Men den får ju typ en 8. Ja, eller 9. Om man ser i kategorin för vad den är. Ja, men den får nog en 9. Nu äter jag inte så mycket brie. Nej, men vi äter den inte är ju så bra så. För att vara på tub. Ja, alltså. Ja, alltså en 9, för det smakar verkligen brie. Hade lätt kunnat tänka på den på typ 5 hörnetakar i natten. Ja. Bara mosa. Ja, gott.
Okej, okay, yes. 9 point to Brie. Bra. Ska vi ta... Emelis då. Ja. Det här är ju nu. Engine, alltså de som gör propan, har gjort low-calorie jelly snacks. Ja. Man hör att det är jelly. Peanut butter jelly time. Ja. Sunny lemonade. Det är ju liksom en, någon jelly snack, zero sugar. Och tropical mango. De har lika stora size som en propad, men det här är ju liksom inget proteinmellis. Utan det här är bara ett snack. Ja, det innehåller ju inte... Det innehåller 0,1 gram protein per 100 gram. Så det och så är det 18 kalorier per 100 gram. Så ja, det är ungefär typ 36 kalorier. Ja, men det står på 32. 32. Mm. Vi börjar med lemon. Mm. Oh, jag gillar inte jelly saker så. Men jelly är ju konstigt. Oh. Yeah. Åh, oh, fy fan vad vidrigt det ser ut. Det kan ju, jag visar det bara för, kommer jag visa detta fram till kameran så kommer jag hälla ut det. Här, jag vet, alltså det är svårt att få er att se, för nu. Alltså, du kan dallra med skenen, maten. Så, alltså, se, det är jelly. Jag får lite rysning typ. Ta din skena och släng. Men det doftar lemon. Mm. Kanske okay. Svinget, det vet jag. Ja, skål. Åh, oh, jävlar. Alltså den är ju god, men konsistensen. Jag skulle inte vilja sitta och äta upp en hel sån här. Nej, fy fan, nej. Smakmässigt, bra. Det är ju typ om man har den på något, eller till något. Eller alltså så här. Man sitter och äter en sån nej, här burk. Nu hade man lite otur. Vem gör det? Smakmässigt, bra. Ja, för att vara en smakmässigt, lemonade. Typ 7. Ja. Vadå för att vara lemonade? Lemonade är ju gott. Ja, men alltså lemonade. Alltså det är en bra lemonade. Ja, mm. Smakmässigt tror jag en 8. Ja. Konsistensmässigt en 2. Tänk om det skulle bli lite ut här. Så nu har vi vet ju lite vad vi har att förvänta oss av mangon. Så öppnar man den ifrån sig. Nu är det ju orange och jävlar, här då istället. Känner du lukten också? Va? Känner du lukten? Ja. Men jag tror det är kemisk mangosmak. Mm. Och det är inte lika trevligt. Skål. Ja, den är ju likadan då, fast den är orange. Orange. Bättre. Var någon bättre grej att äta? Nej. Det här är ju typ som kräm. Man, en liten hallonkräm. Ja. Det är ju den konsistensen. Inte mer. Nej. Men du gillar den här. Eller? Det var gott att bara äta. Ja, men du gillar ju den. Ja, men alltså, för att jag tycker smakmässigt var lemon bättre. Ja, men jag tyckte den här var lite enklare typ på den laser bättre. Ja, den var den. Konsistensmässigt får den en 2 då, den andra fick en 2. Den får en 3. Ja. Konsistens. Ja. Smakmässigt tycker jag en 5, 6. Ja. 5. Nej, vi kommer inte köpa dem igen. Enkelt svar. Nej. Nu tycker jag vi tar. Nej, vi är okej, vi tar den här. Vi har 3 grejer kvar. Nej, vi har 4 grejer kvar. 4? Mm. Vi sparar den lite då. Mm. Nu tar vi den. Ja, när vi ändå har på med mat. För det här är inget märke ens jag kände till innan. Jag vet inte vad de gör annars. De kanske gör proteingrejer. Kanske. Yo kanske. YoPro har gjort en serie med... det här var ju då... Cookies and cream. Det här är ju drick milkshake. Ja. Protein milkshake. Ja, även som typ... Och de har ju puddingar, ja. De har gjort 2 olika puddingar typ och typ 3 olika såna här smaker. Ja. Det här var den enda som fanns på våran Ica. Vanilla cookies. Mm. Det kan ju ändå vara trevligt. Ja. Jag vill dofta. Mm, oj vad doftar kaka. Oj vad doftar kaka, hallå. Hallå. Oj, nej men jag tycker den doftar gott. Dubblor. Ska vi smaka? Ja. Mm, ska vi dricka? Nej, inte i glasen, nej, det är ju kolsyrat då. Jag tror den är god. Ja, smaka då. Oj, vad sur den var. What the fuck? What the fuck? Det var mer typ som drick yoghurt. Och typ som en blandning med kvarg också. Och jag bara, åh jag tror den är god. Den får en 4.
Så bra. Trea. Ja, jag menar det. Men va? Den var, alltså såhär, man förväntar sig en söt, god, len och mjuk smak. Det här var typ som drickkvarg. Ja. Ja, det var sur. Ja, den är lite sur. Hallå, det var ju tur att vi inte hittade de andra och köpte dem också. Fast, ja. Fast de kanske var goda. Nej, en rea då. Det var synd. Ja, det var synd. Ja, nej men alltså det här var ju en katastrof. Okej, nu. Eller ska vi ta mat eller den? Nej, vi tar mat. Nej, vi tar... Mat. Det här är ju lite spännande. Alltså jag älskar ju det så fruktigt. Ja, men vem har inte gjort det sedan man var barn? Ja, var det igår. Alltså man bara såhär... Som ett mellanmål. Ja. Det var inte så att man åt ett frukost varje dag, men typ ett man utflykt. Alltså det här... jag gillar ju bara att äta riset så. Ja. Det här är en tillfälligt besök, så pass på om den är god. Vi ska utvärdera. Så att, men det här är citrusflirt. Alltså? Mm. Citrusflirt. Den är flörtig. Den är flörtig, det var därför du köpte den. Ja, jag tycker bara vi hugger in. Det här ska bli spännande. Jag öppnar mot dig då. Nej. Så det är vanlig risifrutti med en istället för en röd sylt så är den gul för att det är citrus. Då måste vi ta båda. Det är egentligen inte riset i sig som är det godaste utan det är ju det gegget runt om. Mm. Ja. Mm. Skål! Skål! Ja, alltså det är ju lite fräschare kanske. Men den är ju ändå väldigt... Ja. Fast risifrutti är ju en kemisk blandning hela den. Men jag tycker inte ens riset var så gott som jag minns det. Nej, det kändes lite typ oklart. Nej, men... Nej, den här får en 4. Eller, det var inte så bra som jag minns. Nej, jag fick en omrisset. Ja, du har ätit upp hälften redan. vad tycker du på det? En 5? Ja, men en 5 ändå. Ja. Alltså, den är ändå okej. Du sagt, jag har bara med denna. Okay, men jag nej, bara... du hade tagit den. Ja, men den är nog okej. Ja. I svåra tider och den har jag fått tag på en risifrutti, lemon flirt, citrus flirt. Oh, nej. Ja, jag var lite besviken. Okej. Två grejer kvar. Vi sparar till det mest spännande sist så att vi tar clean drink, blueberry. Den här är jag ändå taggad på. Tycker vi testade att... ju en av deras smaker sist. Ja, den var ju fruktansvärd. Ja, den var ju väldigt... Det var ju den watermelon. Den var fruktansvärd. Men clean drink överlag tycker jag annars var bra. Mm. Mm. Så det är ju också som Nocco Celsius och så. En energidryck. Ja. Med blueberry. Den var väldigt... Eller den är typ bara... Burken är ändå rätt snygg. Ja, men den är fräsch. Den är lite frostig. Frostig. Ja, man tänker lite så. Skål! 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 Tydlig blåbärssmak. Ja. Men det smakar något annat också, känns det. Vad är det? Det smakar, jag känner igen det. Det smakar lite från... skog bara. Men jag tyckte bara... Jag tyckte bara den får 5 faktiskt. Jag har inte köpt den igen. Nej. Det är blåbär, men det är ändå som att man får lite så här... Man får även grenen liksom. En skogblå. Ja, men det är som att de har lagt ner kvisten också. Ja, de har liksom lagt ner löven och allting för det smakar lite nästan enbärsaktigt. Alltså, ja, det är enbär. Ja. Ja, men det är så här, man får med lite skog på köpet. De har liksom... Så det är ny den natur. Naturligt. De tog ju hela liksom. Det är bra, man ska ju ta tillvara på så mycket av råvaran som möjligt och de tog hela. Roligt. Nej, den var femma. Inte på topp. Andreas, ditt pucko. Ja. Pucko. Men den tror vi ska smaka. Men du är ändå light. Tack. Ja. Det här, mina vänner. Det här har vi ändå... Omskakas, ja. För att någonstans ska komma skum. Ja, jag hör att det skummar till sig. För först lät det ju såhär. Kan du väl säga en gång? Och sen så bara lät det inte mer. Men för att jag älskade pucko när jag var liten. Det var till och med så att mina föräldrar tänkte köpa ett flak pucko till mig när jag fyllde år en gång. Mm. Jag blev besviken när de berättade att vi inte hade gjort det. Mm. Nu, efter alla dessa år, har det kommit en pucko light. Och ja, det är ju trevligt alltså. Men det är ju liksom med... Ja. Alltså det är ju med låg fetthalt på mjölken. Och utan socker. Mm. Du kan dricka hur mycket du vill av den. Ja. Typ. Men... Så det här blir spännande. Åh.
Ja, man ser ju, det är ju chokladmjölk. Ja, det ser ut som vanlig chokladmjölk, så det... Det kan man ju göra varm och boj på. Ja, det doftar. Om man inte vill ha... Ja. Vad kallar du det? Skål. Ja, fuck. Det här är bra. Det här smakar ju verkligen pucko också. Den är tjock också, det smakar. Ja, ja. Det är ju inte så att det smakar, man bara, åh, det smakar verkligen light. Nej. Alltså... De har lyckats. Den smakar verkligen pucko-smaken också. Vad får den här? 10. Ja. Fucking 10 points to pucko light. Men det är bara för att vi gillar också den här light-produkten. Åh fan, den är ju bra. Ja, men att det är så här, det här hade jag lätt köpt till mina barn. Ja. Om det är utflykt. Här har ni lite extra. Eller till... istället för att köpa O'boy till frukost på helgen, ja, då hade jag köpt en sån flaska. Mm. Så hade de kunnat, för jag tycker klart barn ska dricka chokladmjölk någon gång. Ja. Det gör man ju själv. Man tog ju 2 matskedar puckopulver till 1 deciliter mjölk. Och sen gjorde man ju om det 10 gånger. Mm. Ja, den är bra. Ja, älskling. Det var ju, vi skålar för dessa tester. Ja. Dessa tester. En hel del dåliga poäng idag skulle jag säga. Mm. Det var ju några som vi var liksom bara, det är första gången vi har gett ganska, alltså jag gav en 1 på bärpunkten. Men vi gav ju en ärlig 2. Det gjorde vi. Nej, men det här var ett ändå ganska trevligt test tycker jag. Ja, ja. Well. Ja. Okej. Men det var det hela för idag helt enkelt. Ett litet gott och blandat smaktest. Faktiskt. Tänkte jag få in ett bra ord, men det var svårt. Det var svårt. Bra ord är svårt. Ja. Så tack för att ni har tittat här idag. Vad ska man göra, älskling? Man ska ju prenumerera. Och så kan man ju också... Man kan gilla en sådan. Ska man bara, hej. Kan man skriva? Tack så jättemycket för att just du har tittat på oss idag. Tack och hej. Hejdå. Hej då.